Vad tycker du om summiten så här långt? Den är inspirerande och bra. Okej. Okay. Vad skulle kunna bli bättre? Jag tror att det är klart att man, det är vad man har för förväntan när man kommer hit. Förväntan är ju mycket att man ska få en boost och energi och det får man. Sen kanske att få in det här lite mer konkret, lite nya nyheter. Vad tycker du saknas? Det jag tror saknas är någonting nytt. Alltså man känner att det är mycket, man går ju på många föreläsningar och sådär, och då ser man att det är inget nytt under solen, om jag ska uttrycka mig så, utan det, men man får mer bekräftat, vilket också är bra. Men att få in någonting, kanske mera trendanalyser, vad som kommer komma om 5 år, om 10 år. Har du knutit många nya kontakter under de här dagarna? Ja, det tycker jag. Absolut. Och det är också viktigt att man bygger nätverk. Är det någon särskild kontakt som du är extra nöjd med? Ja, Zalando. Mm. Om du tänker dig att du kommer komma hit nästa år, vad skulle du vilja se på programmet då? Då skulle jag vilja se trendanalyser och mer konkret kundbeteende. Okej, vad tar du med dig från de här 2 dagarna? Jag tar med mig kundinsikt, kundservice, hela röda tråden genom shoppingupplevelsen. Tack så mycket.